Den hårda kritiken från framförallt medelålders män skulle komma att förändras när en viss fotbollsspelare klev in i bilden. Absolut. Om man ska komma ihåg tidsandan. Zlatan, han var liksom en bad boy i fotbollslandslaget. Sportjournalisterna tyckte att han var ganska jobbig. Han var liksom inte som en vanlig god svenne banankille i landslaget. Och jag såg ganska snart att det fanns väldigt mycket likheter mellan Grynet och Zlatan i det här av att jag är ju bäst på fotboll. Och Grynet är ju bäst på att vara programledare och ha en egen tv-show. Och så kommer han. Och är ganska avvaktande skulle jag säga. Titta på mig. Och jag säger till honom. Jag är aldrig ironisk. Utan när jag som Grynet säger någonting. Då är det på riktigt. Och då var det som att han förstod, tänker jag, att jag inte gör mig rolig på hans bekostnad, utan jag gör mig rolig på min egen bekostnad precis hela tiden. För liksom alla vet att jag är kär i dig. Är det så? Alla vet det, typ så här, alla mina kompisar allihopa, de bara så här, ska träffa Zlatan, du är typ kär i han. Ja! Det är jag. Och sen har vi jätteroligt och jag får svar på alla mina frågor. Jag tror att vi håller på nästan 2 timmar. Och spela fotboll och käka chokladbollar. Jag får hur många kramar jag vill. Skulle jag kunna få en kram till? Absolut. Gud vad bra. Oh, jag fastnade. Jag tror jag måste kramas jättelänge. Nej, det är ingen fara. Åh, gud vad mysigt. Kan vi kramas här hur länge som helst? Absolut. Åh, gud vad bra. Alltså, det var nästan som att det fanns ett före och ett efter Zlatan-intervjun. Innan så var det väldigt många barn som kunde säga så här, ah, Grynet, jag älskar dig mest av allt och min pappa hatar dig. Men efter Zlatan, då var det som att då kom papporna fram också och var så här tårögda och ville tala om att så där som du känner för Zlatan så känner ju jag också. Så. Det var jättetydligt att då kom papporna fram. Det hade de inte gjort innan.